På plats nummer tre hittar vi en Batpod, eller en motorcykel, ur The Dark Knight från 2008. Jag älskar Batman, det är en av mina favoritsuperhjältar. Och Batman är ju Batman tack vare dels sin briljanta fysik, men även alla uppfinningar. Han har inga superkrafter, utan han är ju helt beroende av teknik. Han är beroende av sina påhittiga ingenjörskompisar. Och i The Dark Knight så åker han runt på en motorcykel som är dels oerhört snygg och dels går den oerhört fort och så har den oerhört stora kulsprutor på sidorna. Så om den här fanns att köpa på riktigt skulle jag lätt skaffa den. Det är dock inte den häftigaste Batman-uppfinningen. Min favorituppfinning ur en Batman-film är fortfarande anti-high-sprayen från den allra första Batman-filmen från 1966. Där finns det en scen då Batman går ner på en repstege, han ska ner på en båt och då hoppar en haj upp ur havet och sätter sig kring hans ben. Och hajen hänger där, man ser att det är en gummihaj, men den bara hänger på Batmans ben. Och han ropar till Robin som är uppe i helikoptern: "Hand me the anti-shark repellent spray." Och Robin kastar ner anti-haj-sprayen och Batman tsch, och hajen exploderar. Men okej, näst efter anti-haj-sprayen så är motorcykeln, eller The Batpod, den tuffaste Batman-uppfinningen. Oh, you want to play? Come on. Come on.